Hej, jag heter Ulla och det här är mina hundar. Det är Lisa och det här är Moje. Och vi bor i den här husbilen tillsammans med Erik då. Kommer ni in? Ska ni få se. Det här älskar jag. Att man kan fälla ner kaffebryggaren. Och sen när man inte har den så fäller man upp den så man får ytan att jobba på. Och förresten, här är min gubbe. Hej hej. Erik. Så kör bilen åt oss. Ja, vi hade varit och handla. Och jag brukar köpa 2 trisslotter och sätter oss i bilen och skrapar. Och jag fick 3 stycken tv-rutor. Så det är liksom, åh, härligt. Jag kommer att vinna 5 miljoner. Det var min första tanke. Och sen när jag gick in i tv-studion, då skrapade jag bara. Och jag visste liksom, första 5, ja det är 5 miljoner. Jag hade blivit väldigt besviken om det var mindre. För det var bara så. Men ganska snart åkte vi ner och skulle byta bort husvagnen då mot Erik ville ha en husbil. Så då bestämde jag mig för den här. Kom så går vi vidare. Så här sover Erik. Och där sover Moje och Lisa. Jag själv, jag fäller ner över sängen och sover där borta så hundarna ska få rejält med plats att ligga. Så här sover jag. Och det är en bred och fin säng så att här sover jag bra. Så hundarna och Erik kan få sova där bak dem. Det bästa med att åka husbil är att det man kan inte göra så mycket. Det är lugn och ro och man sitter och lyssnar på en ljudbok och tittar sig omkring. Man sitter ganska högt i en husbil. Så man ser väldigt mycket mer än när man sitter i en vanlig bil. Ja, det som är stökigt det är ju att du är aldrig själv. Utan man går på varann hela tiden. Och det kan ju göra att man blir irriterad ibland på varann när man springer runt. Och man vill ju ha lite ensamtid ibland men det blir inte mycket av en husbil. I och med att vi har... Jag har gubbe och jag har 2 hundar som ska ha uppmärksamhet hela tiden.